Hej och välkommen till en helt ny video här på Mötman. Och då ska vi göra en ny video och gå igenom mitt nya lag. Jag vet inte riktigt hur mycket det är värt, men jag har antagligen inte gjort så mycket videor. Jag vet inte varför jag inte gjort så mycket videor, sorry. Men jag ska försöka nu närmsta veckorna innan jul nu att lägga upp lite, alltså lägga upp lite typ så här vad jag allt jag gör för. Kanske inte jag spelar matcher, men nu gör lite kanske market matchups, men rival spelningar kanske det är på om jag öppnar med skolan eller inte. Kanske när jag gör lite så här målsättningar, när jag får packsen, när jag har lite specier. Imorgon kanske blir en video, jag sitter och gör massa sådana här 81 plus uppgraderingar. Eller kanske jag kommer spela in en. Eftersom att det var länge sedan jag gjorde en video, så vet ni kanske inte mitt lag. Jag har bytt något lag, jag har säkert bytt flera lag efter den videon. Men ja. Vi börjar mål. Det är Courtois. Jag kan säga i senaste videon jag gjorde mitt lag. Jag tror det var den videon jag hade där 4-2-2 uppställningen med Eriksen och Eriksen och sen var Lackas. Ja, men ja, det var något sånt. Efter det Ellen kommer guldtre och då guldtre. Jag kommer gå igenom sen vad jag fick för playpix för ett av mitt laget, men det är ganska bra playpick. Där fick jag förra gången jag kom silvret bara. Men kort var i mål. Han var i mål då också. Jag sålde honom så när jag köpte tillbaka. Mittbackar. Piqué. Han ska vara på andra sidan. Och ni kanske såg där bredvid vem jag har. NK mittback. Det är Rio Ferdinand. Jag tog Icon Swaps. Självklart måste vi ha honom. Men vilka var han? Helt okej. Han har inte varit jättebra. Inte jättedålig. Jag har varit imponerad av Piqué. Jag vet inte vem som har varit bäst. Eller vet jag inte om ni har vad jag säger. Men ja. Hageback. Det är Odriozola. Det kanske inte är det bästa valet, men jag gillar Odriozola. Kanske åker det om till Kappa. Får se. Och vänsterback. Det här är playpicket jag fick i mina belöningar den där, när jag kom guld 3. Andrew Robertson. Oh, vad fin. Han är ganska fin. Jag tycker han är helt okej. Inte jättebra, inte jättedålig. Eller han är ganska bra. Så ja. Han är bra. Vi söker sätt. Och det är Auba spelade mot som jag haft extremt länge i laget. Där. Och sen på ena CM så har vi... Vem är det vi har? Just det, Lacazette. Jag hoppas han. Kommer nog försöka sälja honom inom en snar framtid, för han är inte så bra. Han är bra, men jag känner att nu börjar det finnas bättre spelare. Det här kanske är lite otippat, men jag har BV, Lacazette och De Jong. Jag gillar faktiskt han. Han känns ganska bra. Det känns som att han har mer än 76 försvar, för han bryter extremt mycket bollar. Vänster forward. Och där har vi kanske lagets bästa spelare. Sadio Mané. Alltså han är fantastisk. Man är typ den bästa jag haft i år. Auba och Mané är ungefär samma nivå. De är riktigt fint tillsammans. Höger forward. Det är... som ni ser, den ska lanka franskt och De Jong. Jag behöver enkla, och då är det kanske inte så otippat att jag har... Eller det hade ju kunnat vara Pepe. Men det är nog inte så otippat att det är Dembele. Alltså, han har varit bättre nu än vi hade förut. Men det får jag använda på annan position. Och på forward. Du kanske inte tänker att det är någon fransman från Premier League eller något sånt. Eller en Liverpool-spelare. Det kanske ni tror det är. Men det är nog, ni skulle nog inte kunna... Det är... Har det sig? Idris Agana Gays SPC. Jag gjorde den. Medan vi gjorde en Rotary Fine. Jag stressgjorde han. Jag kanske inte borde gjort den. Men jag gjorde en Rotary Fine. Han är helt okej. Okay. Det ser fint ut med Rotary Fine här på forward. Så detta är mitt lag. Ni kan gärna skriva om vad ni tycker kan förbättra och vad ni tycker om laget. Ni kan gärna ranka det från 1 till 10. Och vi går in på taktik. Och här har vi min in-game-uppställning. Som ni ser kör jag Bolinov för att jag kör ett snabba framspel. Jag har testat Bolinov och det funkar rätt bra för mig. Det kanske är ganska tråkigt att köra, men det går ganska bra. Men det är så här, det handlar om också. Bolinov, det är OP, men man möter sådana som kanske
är lite sämre än och man verkligen behöver jag mår på sina chanser, behöver man snabba fram och spela kanske. Men jag gillar ändå bollen av för det passar mig för jag är kanske de snabbaste kontringarna. Men snabba fram och spela och bollen av kommer jag switcha lite mellan. Just nu är jag bollen av. Anvisningar, jag har Mané på och Aubameyang på forward. Dembélé på och Lacazette på ena kampen, Gay och De Jong här. Och här ser ni mina anvisningar på dem. Mina inga, ja, tillbaka vid svar på mina cams. För att jag ska ha många försvaret. Jag ska nog ta bort på Dembélé. Och sen har vi Robertson, Odrius och Mané och Auba. Boris med game och comebacklinjen på. Så, och roller, det är väl inget att gå igenom. Tack, jag har även en 4-2-3-1. Och nu kan jag byta till. Jag har även en 4-2-3-1 ifall jag vill byta. Jag vet inte, jag hade gjort corona när jag kvar eller sist, ja det här är jag. Spelar jag kvar. Jag funderade på att göra Fabregas SPC men jag gjorde aldrig den för den gick precis ut när jag gjorde den här videon. Finns det något mer att säga? Vi kan väl gå in och visa lite här på målsättningar. King höll jag på lite och gör. Vi får se om jag kommer göra klart den. Black Friday. Och jag behöver vinna 10 matcher till ikonbyten. Men där ska jag inte göra något mer för jag har Ferdinand. Och ni kan se på säsongsutveckling. Där är ungefär. När jag får de här packsen. Då kanske vi gör videos på det. Och kanske när, och det här packet kommer jag nog ganska så kanske göra en video. Och om jag hinner göra det här packset. Gör vi en video på det. Milstolpar. Och jag har snart kommit till 50k-packet där. Jag tror inte det. Jag kan gå igenom min klubb också om ni vill se det. Det är lite lånekort. Vardy. Jag har... Isco som packar 2-play-pack. Lukaku packar en pack. Depay, Vidal, Leiva, Ishka. Benedder har jag haft kvar ett tag. Jag har inte spelat så mycket i min klubb. Men just jag hade honom bara för en week när jag köpte honom. Pukki, han har jag haft kvar länge. Man har inte kört jättemycket matcher. Han är ändå ganska bra stats för mig. Eller, ni kanske inte tycker med det. För att många i slutet av matcherna var bara in super. Så. Men kolla nu, hans kort är inte särskilt bra. Efter här så har jag väl inte särskilt mycket spelare. Så det är ganska mycket slut på spelare. Det var väl lite genomgång med min klubb och vad som har hänt. Ni kan kolla hur SPC-erna som finns. De här SPC-erna, jag har inte hunnit göra jättemycket om för jag har inte haft så mycket spelare. Imorgon efter belöningarna ska jag göra flera sådana här. Kanske kommer en video på det. Ikonbyten. Alltså, några som är värda här. Alltså, jag tycker faktiskt att man kan ta Guardiola. Om man inte orkar göra så mycket. Om man har kort över nästa. Alltså hans kort är riktigt bra. Om det inte hade varit för hans rörlighet. Den är hemsk. och så tänker jag informera lite. Att jag funderar på att. Nu kanske ska jag komma på ett sätt att jag ska fixa. Istället för att behöva även en gata. Att jag ska kunna föra mina videor till min dator. Och kunna redigera och lägga in lite fin bakgrundsmusik. Jag kommer kanske på ett sätt och det ska testa att spela in lite så då kanske det kommer bli bättre kvalitet på videorna och det hoppas att ni blir nöjda med. Det var allt för denna video. Kör upp.